Ja, men det är jättemånga som går här. Kan du hjälpa mig? Vart är du då? Där är du! Varför var jag Little Ponys helt? Jag vet inte alltså, helt ärligt. Jag loggade ut och så loggade jag in så hade jag den här skinnet. Nej, jag fattar inte. Då blev jag hackad. Ja, vad är det här för server då? Vad... Alltså, jag vet inte. Men vi vill ju... vad gör man när man är inne här då? Eller vad... Kolla, jag spelade en minut. Jag loggade in, jag blev kallad för gay, jag loggade ut. Jag har inte gjort något mer. Där uppe står det factions, riktigt jävla fult. Wow, står det factions där? What? Vem fan är det som har satt ut de här blockerna och behöver nya anställda alltså? Jag trodde att man kunde gå runt och typ griefa folks hus. Ja, men man kan det i faction. Nej, det kan man nog inte. Det är nog en sån här så PK-server. Det här skinnet är ju nice. Här, kolla Kaki. Här, det här var ju nice. Rickard och Milos. Ice on my wrist, got a seven on the dice. Spend my racks on Gucci, I don't care about. Här då? Här. Han här, han som springer iväg här. Nej, du kan inte visa honom. Ja, vi ska bara köra på den här servern då. Alltså. Ska vi köra kit PvP? Ställ dig här och så håller du in högerklick på kistan. Wow! Wow! Coolt, eller hur? Wow! Så jag har alla går omkring med diamond-grejer här. Jag har ett stensvärd, allt jag har. Jaha, vad är det? Nice, jag dog och tappade allt jag ägde. Kom, här, ta en yxa. Bra spel. Ta en yxa och så går vi ner. Vi ska döda Hitler nu, okej? Okay? Han dödade mig och kallade mig för nörd. Ja, ska vi gå in eller? Ja, kom. Nej, då! De är efter oss! Diamond Kid är efter oss! Spring! Jag dog på två slag! Ja, men vad gör du? Du sprang rakt in i en diamond kille ju! Vad är folk överallt? Hej! Du var så droppar massa armor till mig! Hej! Vill du ha ett svärd? Jag har svärd! Sharpness 1! Sharpness! Ja, kom nu. Ja, nu jävlar. Varför såg du chatten? Vad skrev du? 03 och spela Minecraft. Haha, sorgligt mannen. Inga fester och du går i gymnasiet. Han hade fucking 16 år. Vad ska han göra? Gå till systemet. Han hatar på anfallet 03 och spela Minecraft. Och han är själv 04. De är legit samma. Ja, det är fan sant. Okej, vi hoppar ner till höger här. Vi spränger. Nej, han är bakom dig. Döda han! Jag kan inte! Jag kan inte heller döda han, det... Ja! Tänk om det här! Akta dig nu, det... Jag fick massa armor! Det är massa iron grejer här! Ja! Nej, det kommer en kille! Oh! Nej! Jag, nej! Jag är tomtig! Nej, jag dog! Jag ska rädda dig! Det ligger diamond grejer här! Det ligger iron här! Oh, fuck! Iron grejer! Jag fick iron grejer! Ja, man kan köpa grejer här. För riktiga pengar. Man kan köpa... Men vad fan, man kan ju plocka kit här. Vi är ju dumma i huvudet. Vi blev asglada när vi hittade så här ett stensvärd. Vad fan? Jaha. Ja, men vad fan? Då kan vi free rolla här nere nu. Ja, nu jävlar. Vi kan inte gå ner till höger den här gången, för vi går ner till vänster. Ja. Åh, jag satte en kille! Är han... Jag slog dig! Hej, bakom dig, zombie! Eller... Kill confirmed. Hej, han drar! Hej, du hoppar framför mig, jag brukar inte många gånger! Nej, diamond-grejer här inne! Ja, jag kommer! Åh, jag fick en! Jag fick en kille! Som var naken dock, men jag fick han! Jävlar! Åh, så mycket grejer här! What? Hey, vad är det för peng? Åh, diamond armor! Oh my god! Hallå, jag fick diamond grejer! Hey, alltså det kommer folk att slå mig fucking bakifrån hela fucking tider, jag får damm! Jag försökte dra in din cam så fort jag kunde, men jag hann inte. Fuck yeah.
kom undan den här gången. Weekly, det här var det värsta. Men du, ja, men Weekly, vadå, så du har en standard, du brukar köra sånt här? Nej, det sa jag inga om. Nej, bra. För då hade jag kallat dig för nörd. Nej! Jag är inte 04, jag får inte spela det. Kom hit. Jag är, okej. Nu har vi all armor vi kan. Och nu ska vi gå in och slakta. Okej. Käka. Käka din strength potion nu. Jag har ingen armor. Det är dags för våra... Nej, du bossar! Va? Bossar kommer ut denna söndag. Jävlar vad hajpad det lät. Det var för en timme sen. Wow! Vi måste skynda oss, vår strength går ta slut. Vad är du? Jag har högsidan. Oh, vad var det där? Det var ju diamond-grejer. Nej, men varför slår du mig? Alltså, jag... du... jag blir livet. Jag, för fan. Har du innan? Nu kommer det! De kommer ju från ingenstans. Ja, men ta ett pp-pille. Kit, och kom till mig nu. Höger, bara höger. Här. Bakom dig. Papagoja är bakom dig. Döda papagoja. Yes! Akta nu. Spring. Woo! Och jag satt han också. Jag satt han inte igen. Men nu satt han igen, han dog. På ner. Nice, I'm a one hit. Jag fick en. Jag springer. Nej. Ska vi köra något riktigt nu eller ska vi? Och snackar om det här är riktigt. Jaha, du menar bossarna? Nej. Jag menar bara riktigt server. Hypixel. Cubecraft är bättre. Inte för jag vet något om det, men jag har hört det. Du har hört det. Ja. Nu är vi inne på Cubecraft, eller vad sa du att den hette? Cubecraft, du kan ju det här. Kolla, jag är Iron Donner. Vänta, har du donnat? Du är legit donatör! jag vill komma förbi i kön. När körde du det här senast? Ja, det är kanske ett år sedan. Och du betalar varje månad fortfarande för ranken. Nej, det är sen permanent. Jaha, permanent. Ah, okay. Permanent sams, liksom. Men då var det inte så nödigt att köpa det. Då var det ju helt okej. Okay. Vi kör Egg Wars. Jag var bra på det förut. Egg Wars? Vad fan, jag har aldrig ens hört Egg Wars. Jag har bara hört Bed Wars. Jag antar att man ska kasta ägg. Gå med i laggrön. Hur gör man det då? Högklicka på Netherstar. Men det här är ju Bed Wars, eller? Bara att det är med... ett ägg. Han här. Ska jag döda honom? Vad är det här? Vad är det här för jävla high-tech? What the fuck? Vadå? Oh, det här är ju nice. Hardcore parkour. Hardcore. Keku, kolla på det här. Keku. En ramlade ner och dog. Keku, ser du mig? Ja. Kolla på det här. Vad gör du där nere? Du kommer inte upp igen. Aha. Jag kan inte göra sönder block. Nej. Men... jag får stå här vänd. Ej! Droppa till mig! Nej! Han droppar ner blocken till mig. Eller så han... Du kan ju bara hoppa ner och dö. Jaha. Jag trodde man så här inte fick dö. Okej, men vad är det man gör då? Hur får jag ägg liksom? Eller jag antar att det är... Du ska ha sönder de andras ägg. Jaha, jag tror... När ens ägg är trasigt, då respawnar man inte igen. Men vad fan, jag trodde ju att det var... alltså att man kastar ägg på varandra. Nej! Men vad fan! Nu blir jag ju fan... Det är Skywars. I Skywars kastar man ägg på varandra. Jaha. Vet du vad jag ska göra nu? Vadå? Jag vet inte vad jag ska göra. Ta ett svärd. Det kommer han att ta bort dig. Nej, jag ser han! Nej! Din jävel! Hur fan har de redan obsidian? Kör vi med OP-grejer? Okej, okay, vad finns det mer? Lucky Island. Okay, nu ska du ska ha sönder de där blocken där. Och så spånar det grejer som du vill ha. Ja, svamparna. Svampar. Det är så här gula kuber med frågetecken på. Det är ju svampar. Inte svampar. För mig är det svampar. Det är inte svamp. Det är visst svampar. Är det här blocket? Det är en svamp. Ja, det är inte svamp. För mig är det svamp. Nej. Vad är det här? Ja, det kan bli... akta här! Det är en jävlar. Aha. Vadå, får man inte död? Man ska bara gå runt och öppna cases typ, eller vadå? Men det var kompis. Oh my god, jag fick ett megasvärd. Fan vad nice. Åh, du fick också ett megasvärd. Här.
Och mega. Mega svärd, sharpness 1. Jaha, jag fick sharpness 3. Jaha, varför tar du upp höten? Så får jag väl ha bröd. Ja, du... Alltså du är så jävla rutinerad alltså. Oh! Får jag det? Ja. No, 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 it doesn't know. Va? Är det något jävla konstigt svärd som man dör av typ? Eller? Nej. Vadå, he doesn't know? Jag har 3. Kom där med 9. En skiva, jag fick en skiva, vi kan spela. I saw my wrist. Det är ingen tuber simulator. Oh! Wow! Oh! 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 Vad gör den här? Oh. Vad är det där för skiva? Vad gör din skiva då? Jag har ingen skiva, jag har en wand. Ja, men jag har ju inte en wand, jag har ju en skiva. Jaha, men du spelar musik. Ja, du spelar våra nice. Jag fick en tull! Du kan få den! Skiva. Ta den här. Ta den här. Vad är det? Hej, det är fan nice skiva, Drake. Hej, hey, det är en här. Det är en här. Det är ett lag här. Det är ett lag här. Det är ett lag här. Och sorry, by the way. Hey. What the fuck, var det där? Hey, nej, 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 nej. Åh, han är död. Dra, dra. Dra ifrån, dra ifrån, dra ifrån. Jag gör det. Han har diamond chest. Finns det diamond chest? Ja, oh, man är snygg nog. Och det skjuter arrows! Han är uppe här på taket nu. Och jävlar, den spammar ju! Hallå! QK, kolla min bow. Åh! Oh! Oh! Jävlar! Åh! Oh! Åh! Oh! Det är så fett! Kekku var slain. Jag fick en kille. Fick du enklare en kille? Mm. Assassin's Creed.